Och nu så ska vi ta och bege oss ner till Stockholms undre klubbvärld. Att ha dålig musik som affärsidé kanske låter illa. Men Klubb Sunket har lyckats överleva i 12 år på riktig sunkig musik. Och det på en så trist nöjesdag som måndag. Platsen i restaurang Bröderna Olsson i Stockholm. Det är den första måndagen i månaden och då samlas älskare av riktigt dålig musik nere i källarvalvet. Det hela började för 12 år sedan. Ingången i det här är att man ska tycka så mycket om musik att man har lyssnat på allting som är bra och sen så lyssnar på allt som var halvbra och sen så går man så rotar man i det här, längst ner i liksom rebackarna underst där. Vad fan, finns det skivor här också? Och så B-sidan på de singlarna som står längst bak. Vad är det för någonting då? Klubb Sunkit är knappast särskilt cool, men de som går dit de skäms inte för sin böjelse för usel musik och de har sina fasta favoriter. Så att när vi börjar leta upp de låtarna, framförallt med kornetexter, men också med, det måste vara ganska bra refränger, och så matar vi dem ganska mycket varje gång vi kör i klubb, så börjar folk sjunga med. Men då kommer han med mustaschen och börjar och ber om en dans. Ja, toppar gör ju mustaschen med Tore Kalmars orkester, en B-sida på en singel från, jag minns inte exakt om det är 74 eller någonstans där omkring. Bert och jag, vi kommer från en generation och ett musiklyssnande från tonåren, från barndomen, där vi lyssnade på punk eller hårdrock. Och där man tyckte att dansband är ju dum i huvudet. Så man vill lyssna på vissa spår så här. Gud, vad svänger, det är en bra basgång det här. Ja, texten är helt tokig, men ja, det går att sjunga den. De sätter fraseringar, betoningarna är bra. Det här är snyggt gjort liksom. Ibland så kommer vi hit med samma platta. Kom, nu ska du vara. Jaha, jag har faktiskt med mig samma. De har liksom genomsökt varenda loppis och myrorna som finns i hela Stockholm och i Mälardalen. Och liksom letat kanske i 3-4 års tid och inte just hittat den platta. Men exakt samma dag så kom de med, vilken var det nu? Tänk att vara lektyrfotograf. Det handlar om en slags glad ironi eller så dåligt att det blir bra eller någonting sånt. Och gränsen mellan kul och enbart dåligt, den är hårfin. Men vanliga DJ-önskningar, de får nobben. Absolut, alltså folk kan komma, ja det här sunket har man hört talas om, leta sig ner hit och så, kan inte spela någon country? Ja, hur menar du då? Ja, country. Vadå? Ja, så att en genre är per definition roligt dålig. Framåt 11-tiden så, du har ingenting med Brian Adams eller Led Zeppelin. Och liksom inte greppat vad det som pågår överhuvudtaget, utan folk är glada och sjunger med och det bara saknas. Bara fick in den där Brian Adams-låten och en Led Zeppelin så skulle kvällen vara fulländad. Men det visar ju på ett oerhört tålamod som är beundransvärt. Okej, nu har vi dem, nu har vi dem. Så koppla grepp och släpp dig av. En stor del av publiken är stammisar, men under de 12 år som det dunkats usel musik i lokalen har stamgästerna kommit och gått, trots hängivna kännare som åker från Timrå, Västerås och Linköping för att få sjunga med i refrängerna. Men blir man då rik på det här?
Nej. Första svaret som kommer är så här unisont. Nej, det gör man inte. Man förlorar pengar på det. Det är ju helt meningslöst att ge sig in på detta område om man är ute efter pengar. Inte får en kaffekuss i början på mig. Det lovar jag min mamma och så dig, bara dig. Fler nyheter hittar du på dtv.se. Nu återstår bara att säga tack och godnatt.